förvarningen vilken sekund som helst att kunna skaffa Simon i mål då. Alltså mot Nyköping. Så gav och stämplar faktiskt vid förvarningen. Då är det sekundtid mellan Filip och Simon då. Men liten fördel Filip Karlsson i Nyköpings OK. Så det tidigare är det att Henrik Johannesson, Stora Tun och OK kommer att hålla ledningen ett tag i år 20. Det står fast vid. Och jag säger samma sak om Arne Sandstad Freiding. Den tiden kommer också stå sig. En ganska god stund här nu framöver som ledartid i D20-elit. Ja, tyder på att det är samma i Tiggombelit faktiskt. Annika Simonsen i Kakarspojkarna 15.